Nu sitter vi här och jag måste börja med en klassisk sportfråga till er. Hur känns det? Det känns såklart jättebra. Ja. Full av förväntan, men det är pirrigt, men det känns bra. Mm. Ja, det känns fantastiskt. Lite surrealistiskt, men fantastiskt. Mm. Jag ser fram emot att vara fru till den här mannen. Och skälet till att vi faktiskt sitter här, det är ju att ni träffades för 6 år sedan genom gemensamma kompisar. Berätta om den dagen. Ja, vi stötte på varandra lite snabbt på en lunch genom gemensamma bekanta. Och jag tror att vi blev lite nyfikna på varandra på en gång. Mm. Och sen vid senare tillfälle så sågs vi igen. Mm. Och ja, det sa klick. Jag vet inte. Vi fattade tycke för varandra ganska. Ja, men vi fattade tycke ganska snabbt för varandra. Sofia, vad var det som du föll för hos prinsen om du tänker tillbaka? En väldigt, väldigt ödmjuk kille. Mm. Så det var det första som jag kände, att det är en väldigt bra person. Och att han är väldigt jordnära. Vilket man kanske ibland på grund av omständigheterna inte alltid ser. Om man träffar Carl Philip i verkligheten så ser man ganska snabbt i hans ögon att han är en väldigt snäll människa. Mm. Du. Mm. Ingen tur. Ja. Och om prinsen tänker tillbaka, minns ni, vad var det som var det där klicket? Vad var det ni föll för? Nej, först och främst så såg jag Sofia och hur otroligt vacker hon är. Och sen föll jag självklart för hennes blåa, djupa ögon. Och en underbar person med båda fötterna nere på jorden. Och nej, men såg på livet på ett härligt sätt. Mm. Som jag blev väldigt intresserad av. Mm. För det var lite racing då, va? På en av de första dejterna där. Mm, det var det. Ja. En liten go-kart. Och jag tänkte, jag hade planerat i huvudet innan att jag skulle vara lite gentleman och köra med och hjälpa. Men vad hände? Ja, men en tävlingsmänniska som man är, så drog jag kompisarna iväg. Så jag kände, nej, nu ska jag åka på. Hur mycket tävlingsmänniska finns det i dig, Sofia? Det finns nog ganska mycket tävlingsmänniska, om jag ska vara ärlig. Ja, det gör det. Jag har svårt för sällskapsspel, om man säger så. Vad händer då? Då kommer en sida fram som aldrig annars kommer fram. Nej, men jo, men jag är lite tävlingsmänniska. Mm. Och jag har alltid varit väldigt ambitiös i de sporter jag har utövat och ville bli väldigt bra. Vilket också gör att man till slut nog får lägga av. För att det som tävlingsmänniska kan det vara ganska tufft. Jag är så oerhört imponerad av dig och alla atleter som faktiskt tävlar på en sån hög nivå. Och pallar med nerven och allting som det gör med en. Jag tyckte det är för kraftfullt för mig. Jag kör min yoga istället, där kan jag hålla kontroll. Sofia, har du fått med prinsen på lite yoga? Faktiskt. Det har jag. Mm. Och du gillade det. Mm. I din vardag, hur mycket yoga hinner du med? Jo, men jag är ganska aktiv. Jag hinner med flertal gånger i veckan. Det är väldigt viktigt för mig att hålla balansen i livet. Och just andning som är... Det märker man ju om man jobbar med andning. Att det är oerhört viktigt i så många situationer. Så det handlar inte om bara där och då under yoga-klassen. Utan att det är någonting som jag ber med mig hela tiden. Mm. Så att... Och är det någon gång man behöver lite yoga-andning så är det när man planerar ett bröllop. Ja, verkligen. Som ni har gjort. Och det tror jag alla vet som har gjort det. Det är en enorm operation, alltså med alla bröllop. Mm. Och i ert fall med ett kungligt bröllop. Berätta, hur har förberedelserna varit? Ja, men de har löpt på bra, tycker jag. Mm. Var det fullt upp? Det var definitivt fullt upp. För vi är gärna med i hela processen. Och för att allt få det... från
blomster till färger och mattor och allting. Så det är väldigt, väldigt mycket. Ja, nej, vi vill ju gärna såklart få det till vårat bröllop och till våra stora dag. Då vill vi gärna vara med i varenda del, och då, det tar ju mycket tid liksom. Mm. Mer tid än ni hade trott. Absolut. Ja, absolut. Jag tror alla som gifter sig blir lite chockade över hur mycket detaljer det är runt omkring. Och ja, speciellt i ett sånt där lite större bröllop. Mm. Det är väldigt mycket mer än vad man tänker sig i början. Men det är också oerhört kul. Det är ju för någonting väldigt positivt. Mm. Någonting vi faktiskt har bestämt oss för att genomföra. Så. Ja, precis. När paret imorgon lovar varandra evig trohet och att älska varandra i nöd och lust, då blir 30-åriga Sofia Hellqvist, hennes kungliga höghet prinsessan Sofia, hertiginna av Värmland. En ny svensk prinsessa, eller som prinsen själv väljer att beskriva henne, världens bästa tjej. Och familjen Hellqvist, de blir förstås ingift släkt med hela kungafamiljen. I sitt nya liv som prinspar kommer de tillsammans arbeta med och representera Sverige och har då möjlighet att jobba med frågor som verkligen berör dem. Exempelvis var paret i höstas på Fryshuset i Stockholm och delade ut pris till årets ungdomsentreprenör. 27 juni förra året så förlovade ni er. Och senare samma dag så berättade ni för svenska folket, ni delade detta. Berätta om den där dagen. Jag vill höra från början till slut. Ja, den började ju där på morgonen. Vi var ute på vårt landställe, ute i Trosa. Mm. Och det var en morgon som överrumplade mig i alla fall. Med att jag fick frågan av Carl Philip om jag ville gifta mig med honom. Vilket jag givetvis sa ja. Och var lite orolig. Var du lite orolig? Nej. Det var nästan full gång där på en gång med att... Jag tror det tog 10 minuter, 15 minuter kanske, av att vi fick njuta av tiden. Så sa det, jag är jätteledsen älskling, men vi måste åka in till stan och träffa media ikväll. Jag bara, vad menar du? Men det gick ju bra som helst. Mm. Hela dagen är lite som ett, jag vet inte. Som töcken. Ett töcken. Ja, det gick så snabbt allting. Ja, allting gick i ett liksom. Men det är alltså otroligt positivt tecken måste jag säga. Och jag tror att det märktes när vi var här också. Att vi var lite överrumplade och glada och lyckliga. Och så det var en fin dag. Mm. Och det är tur att det finns på bild. Jag ska komma ihåg det. Ja, precis. Ja, det var oerhört vackert. Mm. Ni var väldigt öppna där och ni väljer även att dela ert bröllop med svenska folket. Tänkte ni någonsin, vi ska ha ett jättelitet bröllop? Många gånger. Ja, det hade kanske varit enklare. Men jag tycker vi båda kände att det är en självklarhet. Mm. Att, möjlighet. Ja, möjlighet och självklarhet att dela våran stora dag med alla. Mm. Ja, det är ju få saker som är så fina att fira som kärleken. Och det kan behövas att fira kärleken ibland. Mm. En bröllopsdag är nervös för alla som ska gifta sig. Och de har inte ett par miljoner människor och ganska många tv-kameror där. Hur gör ni för att tänka bort allt det där och bara ha er dag också? Ja, det är lite som du säger. Vi får försöka liksom, finna att det är bara vi egentligen där. Mm. Som står där framme och har den här stora, otroliga, fina dagen tillsammans. Och att jag har en massa underbara vänner och familj. Ja, jag tror att vi är ganska duktiga på att hitta, eller ha tryggheten i varandra. Ja. Och jag tror att man lär sig lite att stänga av och fokusera på det som är viktigt. Och jag tror att det är enkelt att säga nu. När jag står där så kommer det nog vara väldigt nervöst. Men det är det som vi känner. Att det gäller att fokusera på att det är vår dag. Vi har alla våra vänner och bekanta runt omkring oss och familj.
Så att det gäller att fokusera på det. Och jag tror att vi är ganska duktiga på att göra det. Ja, och sen tror jag faktiskt att man inte kommer tänka på det. För man är så inne i, ja, i allt som kommer att ske. Liksom. Mm. I varandra helt enkelt. Man är liksom där, det är med. Säkert. Ja. Om man backar tillbaka till Sofia, för dig när det blev känt att du var prinsens flickvän, så fick du ändå en ganska tuff start i medierna. Hur hanterar du det? Ja, jag tror att man lite det som vi har varit inne på, att hitta en stark trygghet i varandra. Mm. Och jag tror att, för det är det som räknas i slutändan. Jag tror att har man inte det så är det nog väldigt tufft att klara sig genom en sån storm. Men jag tror att jag har en ganska stark självkänsla i mig från grund och botten. Så att jag kan stänga av och fortsätta framåt. Sen har jag haft så otroligt mycket vid sidan om som har betytt så mycket med Project Playground och sådana saker. Så jag har ju arbetat hårt samtidigt. Och då fokuserar man på sånt som faktiskt betyder någonting. Så de kontrasterna genom att sitta på dagen och hantera väldigt tunga problem. Och sen se en löpsedel, då ganska lätt att välja vad man ska bry sig om. Mm. 2010 bestämde sig Sofia och Frida Westerberg för att starta Project Playground i Sydafrika. En ideell organisation som erbjuder fritidsaktiviteter för utsatta barn och ungdomar som lever under tuffa förhållanden i de allra fattigaste delarna av landet. Syftet är att förbättra alla barns tillvaro och hålla liv i deras drömmar. Sen starten 2010 sitter prins Carl Philip i styrelsen, och precis som i så mycket annat är de här varandras bollplank. Sofia har tillbringat långa perioder på plats i Sydafrika, men som operativ chef jobbade hon baserad i Stockholm. Organisationen är idag en av de största arbetsgivarna i kåkstaden Langa. De har runt 50 lokalt anställda, och Project Playground hjälper i nuläget cirka 850 barn till ett bättre liv. Idén föddes väl egentligen för ganska länge sedan. Jag har åkt till Afrika av olika anledningar sedan jag var tonåring. Mm, volontärjobbat och sådär. Och kände att det finns otroligt mycket att ta tag i just när det kommer till barn- och ungdomsfrågor. Och just den här möjligheten att se till helheten och se till individen. Vi säger att alltid att vi jobbar med kvalitet och inte kvantitet. Att vi jobbar väldigt hands-on med alla de barn och ungdomar som finns i verksamheten. Och nu kommer du i din nya roll arbeta som hedersordförande för Project Playground. Mm. Vad innebär det mer konkret? Sin i framtiden med sånt som man ibland glömmer bort att göra när man sitter i en väldigt operativ roll, som jag har gjort tidigare. Mm. Så ser man oftast, bara det man har framför sig. Och glömmer lite om just helheten kring organisationen. Mm. Så att det är någonting som jag kommer jobba med nu. Så du kommer fortsätta jobba med detta? Jag kommer fortsätta jobba. Mm. Man, väldigt aktivt. Mm. Jag kan förstå att du låter inte som den som släpper taget om ett projekt. Nej. I första hand. Nej. Vi har mycket mer projekt framöver. Så att vi är bara i startgroparna med Project Playground. Det är otroligt mycket mer som vi vill göra och åstadkomma, så att det släpper jag inte första taget. Mm. Är det några drömmar eller visioner som du kan berätta om? Vi har problem väldigt nära oss, kan jag väl säga. Och här hemma i Sverige? Eventuellt. Mm. Och prinsen har hyllats mycket senaste tiden, inte minst i frågorna kring dyslexin. Varför har det varit viktigt att göra nu? Nej, men jag ville verkligen lyfta fram frågan. Mm. För den är jätteviktig för mig, och den har påverkat mig hela mitt liv. Och jag har liksom beslutat för att liksom ta tag i den. Jag vill också att möjligen att lyfta den frågan. Mm. För det är så många ungdomar och barn som har dyslexi och som har jättejobbigt. Mm. Och som jag kan vara en dörröppnare eller en
någon som banar vägen för den frågan. Så jag är jätteglad och jag har fått den responsen, vilket är otroligt härligt. Vad har ni fått höra? Vad har reaktionen varit? Nej, men att många är väldigt glada att jag har tagit upp frågan och också liksom visat på att det är många andra som har det. Mm. Utöver sina officiella uppdrag arbetar prins Carl Philip till vardag som formgivare. När han inte är ute och representerar Sverige sitter han i sin ateljé och jobbar tillsammans med kollegan Oskar Kylberg. Ända sedan han var riktigt liten har prins Carl Philip haft en passion för sport. Ja, i synnerhet motorsport. Men också för svensk mat. Prinsen har bland annat 3 år i rad suttit i juryn vid årets kock. Vilka är era gemensamma hjärtefrågor? Jag tror att någonting som kan sammanföra helheten av det vi gemensamt känner för är ju utsatthet och att ge barn och ungdom en trygghet att vara den man är. Mm. Vi har ju startat en stiftelse i och med vårt bröllop. Mm. Och det är de frågorna som vi vill gärna lyfta fram. Mm. Att planera bröllopet, det har ju också varit ett stort gemensamt projekt. Vad har ni lärt er av varandra? Vad har vi lärt oss? Att kommunikation är det viktigaste. Som jag tror i alla delar i ett förhållande. Men självklart, alltså, det har gått relativt smärtfritt just när det kommer till beslutande. Jag tror att vi är ganska medvetna båda två om att det är ge och ta ett förhållande. Att vi försöker båda komma till en balans mellan våra båda åsikter om de särar på sig. Mm. Och det tror jag är oerhört värdefullt och det tar vi nog med oss vidare in i livet, tror jag. Nu lät du faktiskt precis som ett mellanbarn i det du sa. Och ni råkar ju båda vara det nämligen. Mellanbarn är nämligen precis så just. De är bra medlare, bra på att kompromissa, blir väldigt bra diplomater, sociala. Vad tror du dina systrar skulle säga? Hur skulle de beskriva dig? Jag tror att du har rätt i och för sig. Väldigt social, framåt. Och stark egen vilja. Ja, stark egen vilja kan man nog säga. Jo, men det skulle man nog säga. Jag är nog det mellanbarnet som har stuckit iväg. Det tror jag nog. Riksmarskalksämbetet har glädjen meddela att hennes majestät drottningen söndagen den 13 maj 1979 klockan 07.20 nedkom med en son. Carl Philip Edmund Bertil föddes den 13 maj 1979 på Kungliga slottet i Stockholm. Han döptes i slottskyrkan i augusti samma år och är idag den tredje i tronföljden efter kronprinsessan Victoria och prinsessan Estelle. Fram till 1980 var han faktiskt kronprins, men då ändrades grundlagen och stora syster Victoria blev kronprinsessa. 5 år efter att det nedkom en liten prins på slottet föddes Sofia Kristina Hellqvist i Täby utanför Stockholm. När Sofia var 6 år flyttade familjen Hellqvist till Älvdalen i Dalarna, platsen där mamma Marie var född och uppväxt. Kommunen Älvdalen har 7000 invånare och Sofia kallar det en av de vackraste platserna i världen. Kreativiteten har de gemensamt. Prinsen studerade grafisk design på Forsbergs reklamskola och Sofia valde estetiska programmet i gymnasiet. Under uppväxten sysslade hon också med teater, dans och sång. Efter studenten flyttade Sofia till Stockholm och senare till New York där hon bland annat utbildade sig till yogalärare. Sofia arbetade senare som volontär på ett barnhem i Ghana och var med och byggde upp en förskola. Även prinsen begav sig ut för att se världen, bland annat som assistent åt den världsberömde naturfotografen Mattias Klum. Blommor och växter, är det favoritmotiven? Nej, men det är ett bra början. Det står stilla. Är prinsen en typisk mellanbror sådär? Hur kan man se det? Jag tror det. Ja. Jag tror det. Det har varit lite medlande emellan två starka viljor. Mm. Och man blir ju också den perfekta partnern, men det vet du förstås redan, Sofia. Ja, men jag har märkt det. Ja, vilken tur. Och
Alla dessa systrar, hur har de varit inblandade i bröllopsfredelserna? De kanske skulle vilja vara mer inblandade än vad de har varit, kanske. För vi försöker ändå få det till vårat. Mm. Jag tror specifikt just kring omständigheterna och hur man ska tänka och hela den biten. När det kommer från dina systrar främst. Mina egna systrar så är det mer kring... Ja, men just den här personliga touchen, att hur vi gör det till vårt och hela den här biten. De känner ju mig utan och innan, så att... Ja, ni står väldigt nära. Ja, vi står väldigt nära. Hur var det när du ringde hem till dina föräldrar och berättade om din nya pojkvän? Ja, jag tror min mamma sa att... Ja, är det någon som ska träffa en prins så är det du. Mm. Eller hur? Det är härligt. Ja. Hon hade ingen aning om vad som väntade. Jag tror inte det heller. Vad tänkte du om prinsar och prinsessor då, när du växte upp? Jag var ju sån här liten killtjej. Hur mycket man än inte tror det när man tittar på mig idag. Så var jag lite nog av en tomboy, som man säger. Jag hade väl... Så jag har inte riktigt varit den som går runt i prinsesskläder. Däremot så har jag självklart varit fascinerad av det. Och mer nog sett på det som en saga. Nu är det er saga. Ja. Mm. Ja, men det är det. Ja. Ni var ju också ett par i ganska många år innan förlovningen. Och jag minns att jag läste i någon intervju att prinsen sa att men det får ta sin tid. Vad var viktigt för er de åren för att komma dit där ni är idag? Nej, men jag tror vi har varit inne på det tidigare, att finna trygghet i varandra. Mm. Det är ändå två individer som ska hitta varandra och förhoppningsvis bli ett och känna trygghet och styrka i varandra. Mm. Det tror jag. Så jag tror det har varit bra och viktigt att vi tagit den tiden som behövs. För att bli kär i en prins, det kommer ju också vissa andra saker med det. Hur tänker du kring det, Sofia? Nej, jag tror precis det här med att det har varit en successiv period på ganska många år nu. Så nu känns det som en del av mitt liv. Och det tar ju lite tid att identifiera sig själv i de här sammanhangen. Men det har verkligen... Jag håller med där att just den här tiden innan, att vi var tillsammans ganska många år innan själva förlovningen och det här steget. Jag tror det är oerhört viktigt. Mm. För då hittar man lite sin väg i det här också. Mm. Och det känner jag att jag har gjort. Och sen ni förlovade er, vad har ni märkt annars för stor skillnad just i den här bevakningen och alla människor som är nyfikna på er? Faktiskt ganska ofta har vi varit gått på stan och det är flera som kommit fram och gratulerat och lyckönska och så här, vilket är enormt härligt och det träffar rakt i hjärtat. Oftast liksom så här, men jag vill inte störa mig, jag vill bara gratulera, lycka till. Mm. Nej, det är super. Väldigt mycket kärlek, låter det så. Mycket. Ja, men väldigt mycket positiv energi och det är fantastiskt. Mm. I mitt program, Gå kväll, som jag vanligtvis jobbar med, där brukar gästerna ha med sig bilder från speciella tillfällen. Och nu har ni haft så fullt upp, så jag vill inte lägga mer på ert bord med all er planering. Så här plockar jag fram några bilder åt er. Okay. Spännande. Vad kan det bli? Ja, vad kan det bli? Vi ska se, jag tror att det är... Det är så man känner igen sig. Mm. Här är ni på er första Nobelfest tillsammans. Mm. Mm. Ja, det var ju också att för det första är det ett väldigt spännande forum som man har hört otroligt mycket om för mig som inte har varit där tidigare. Och det är verkligen så vad det var, ens förväntningar var. Och där har vi en riktig segergest nästan. Det är en sån härlig bild. Ja, nej, men det är från vår förlovning. Mm. Och det är precis vad det är. Att Sofia sa ja. Mm. Och det var en seger för mig, tycker jag. Mm. Här är det också starka känslor. Ja, vi
tävlade i stafettvasan. Ett par år har vi gjort det. Där vi är två lag. Och vi tävlade mot varandra. Så det här var upploppet på den tävlingen. Och Carl Philip hade varit så snäll så han hade stått och väntat på mig. För jag var lite sjuk när jag körde. Mm. Så på upploppet här så rejsade jag iväg och kom före dig. Utnyttjade tillfället. Ja, vi säger det. Precis. Ja. Alltså just, ni båda hade rätt bra teknik där tycker jag. Ja. Det är din första officiella framträdande egentligen, var det inte så? Ja. Victoria Dan, vad kul att du var med. Att det var vår första tillställning tillsammans. Ja. Ja, det måste ha varit en härlig känsla. Ja, nej, det var superhärligt. Mm. Det var jättespännande, det är ju en rolig show. Här, Sofia, gjorde du något hjältemodigt. För där står en höggravid prinsessa Madeleine med en ganska bångstyrig 1,5-åring. Och du ryckte in. Ja, precis. Ja, det är ganska nyligen. Ja, hon är inte jättelätt längre, den lilla tösen. Så att, säkert som Madeleine där som fick stå och kämpa. Hon ville så ivrigt göra så mycket annat. Så jag försökte lugna henne så gott jag kunde. Tyckte du räddade det snyggt? Ja, vad bra. Och det var när pappa fyllde år här i april. Där är Villa Solbacken. Villa Solbacken som prins Bertil och prinsessa Lilian bodde på. Mm. Och jag är gudson till prins Bertil. Mm. Och då fick jag ärva huset. Mm. Med förhoppning att jag en vacker dag kommer flytta in där med min fru och starta en familj. Vilket vi ska göra. Imorgon säger ni ja inför hela svenska folket. Vad gör ni dagen efter det? Inhalerar bara allting. Ja. Andas. Andas, kanske gör lite yoga, meditation eller någonting. Vila upp och ta in allt då. Ja. Jag tror det också. Vad jag har förstått när jag pratat med kompisar och familj. Liksom, att det går ju väldigt fort. Mm. Och man kanske inte riktigt hinner ta in allting och förstå det. Där och då på plats. Förstå och komma ihåg och se det stora i allt. Så jag tror det är mycket att bara försöka landa i allt. Och vi på SVT är där och dokumenterar. Så jag lovar att skicka en DVD efteråt. Då, ja, så får ni liksom. Då kan vi se perfekt. Det där. Ja, eller hur? Men så blir det bröllopsresa och en lång härlig sommar. Eller vad händer efter? Ja, det är det som är tanken. Vet ni vad? Varmt lycka till nu. Tack. Tack.